perfekt. Excellent. Hold on. Keep the number two on that table. Very good. There you go. Hej på er! Onsdag den 6 december och vi har tagit oss till Kristinehof i Skåne. Väldigt långt ner i Skåne. Vi är här tillsammans med Aimpoint, Hanel, Lafayette, Warn och Hornady. Så vi ska testa deras utrustningar idag lite i skarpt läge. Igår var vi på Staffanstorps jakt och skytte. Och hade långa utbildningar, väldigt lärorikt, väldigt duktiga instruktörer. Vi har ju vaknat upp till snöstorm, så att det här kan bli den kallaste jaktdagen i mannaminne. Men jag hoppas ju att viltstammarna här kommer att väga upp detta, för här finns väldigt mycket djur. Jag var med förra året och har aldrig sett så mycket vilt i hela mitt liv, tror jag inte. Så att nu väntar vi bara på att det ska samlas, att alla ska komma. Och snabb genomgång och sen ska vi väl ut. Tanken är tre sorter idag. Jag ska gå och leta rätt på någon som har ett kameraskydd. Jag hade inte räknat med att det skulle snöa så mycket, så det är prio ett. Sen kör vi. Think of the safety. Always good backstop. Forest is not a good backstop. I think that's it. Any questions on this? Nu är det sort 2. Tyvärr så glömde jag att ta med nyladdade batterier till kameran. Så att vi hann filma någon minut och sen var det dött. Men det hände ingenting hos oss ändå. Vi hade några kron som gick förbi oss. Men det var det enda. Så nu är vi på väg ner till vårt nästa pass. Också öppen ekskog. Det har ju varit galet mycket vildsvin här nu. Under varenda ek överallt. Så att vildsvin tror jag vi kommer få se. De sa att det är väldigt mycket kron här inne med. Men det är svårt att få ut dem. Det är snö och blåser på tvären. Så att nu ska vi skynda oss ner för det är snart igång. Det var en stor svart. Det gick där borta, uppåt. Ser du den? Där kommer den. Det ser ut som en sugga. Jag har inte ens upp i tornet innan jag såg första vildsvinen springa förbi. Och han är uppe och har laddat och kom ett till. Och de har gått och lagt sig i buskarna här borta. De har krävt ner och la sig. Det var två stora suggor. Där kommer den. Ja, där. Eller såg du en till? Där, och sen kom det en till bakom. Tre.
foten är bruten. Vi har inte haft några djur så pass nära så att vi hade kunnat skjuta. Fastgrannen här uppe har nog haft det hett om öronen, för det hade smält rätt mycket. Och nu det sista så kom några vilsen och gick på vägen här nere, men det är fortfarande 150-200 meter. Så det... Nej, men vi har sett vilt. Nu är det väldigt kallt så nu ska vi åka tillbaka och äta. Tredje och sista sorten. Men nu står vi i Storskog. I ryggen på mig nu så är det ett hägn som har hägnat in slottet då, om man säger det. Och nu kommer hundförarna från båda hållen. Det hade gått över grisar precis här nere vid. Hålla tummarna att det blir bättre här. Smäll på nummer två, tror jag. Jag kände att det tog bra, men jag tror det tog lite långt bak. Så därför vågade jag inte fokusera på någon av de andra innan den var. Hundarna skäller lite över allt här nu. Så. Det var roligt. Kron är ju speciellt för oss smålänningar som inte har några. De vek av mot oss, sen väckte de från oss via vinden i ryggen. Rådjur är big nono.
det var ju nära där att jag sköt. Jag hade bestämt vilken jag skulle skjuta på. Men precis när jag tänkte trycka av så gick den ihop med den näst sista. Och när det kommer sådana här stora flockar då fokuserar jag bara på de minsta djuren. Och det var de två som kom sist. Jag vill inte börja skjuta liksom på de främre eller inte. Och sen vi får bara skjuta hanjur då upp till 6 taggar. Vi såg några 6 taggar här inne innan, men de måste ha delat på sig de här hjortarna. Det står kvar några som jag sett här uppe, inte av Kalmar. Och de här drog ju iväg för hunden har stått här nere luggat i den jag sköt innan. Så han mötte ju dem och då fick de ju fart. De kom ju jättefint annars. Jag är ju nöjd. Det har ju gått bra. Så att... Och där var sista sorten för dagen över. Det gick ju jättebra det sista här. Vi har ju en dag imorgon. Och då ska vi åka till deras andra gård och jaga igen. Där är vi främst då, om jag har förstått rätt. Jag har inte varit där innan. Så att, nu ska jag gå ner och titta på djuren som vi sköt här. Vilse på drivjakt är alltid speciellt, men... Även om idag kronen för en annan då som inte har det hemma är ju speciellt jaktminne som jaktminne. Och det är roligt, en annan som inte var van vid att skjuta med inpoint heller. Det är ett väldigt enkelt skytte. Kronorna är ju väldigt, väldigt fina. Det är minnesvärt. Nu är det snart mörkt. Det går fort. Väldigt, väldigt roligt då. Och Skåne är Skåne. Det är ju ett viltparadis av rang. Ja, det är kul. Fantastic day in the forest, and it was perfect that you could arrange the new snow in the morning. We had the new tracks and everything. And a special thanks to the dog handlers and especially the dogs that have been working really hard today to get the animals out from here. They're from the forest. And we still have some guys out in the forest that we should think about, and we, of course, we want to have that result afterwards. But thank you very much for today, and I think we give them an applause. Southern estate, a bit different type of environment, more snow, a lot more open areas today. So first of all, think of that, don't stretch your shots longer than roughly 80, what you're comfortable with. Small during the day, no males at all. Otherwise it's the same, you shoot wild boar, any sex, up to 80 kilos. Male, wild boar, over 80 kilos. Fox and fallow deer, calf and doe. One spiker per hunter and beat, tribe. And then you have one big male today.
är vi på Högesta. Några mil från gården vi var på igår. Och det har kommit fruktansvärt mycket snö i natt. Så vi har gått 2-2,5 kilometer i 30 cm tjock. Eller tung snö. Och jag vaknade på morgonen vrålförkyld. Så att lungkapacitet 0 kan jag säga. Och på vägen ut här så stötte vi säkert 150 dovhjortar. Och nu precis när jag skulle upp tog så kom det till och ställde sig här nere på bara 50 meter. Men det är sagt, vi ska stå i tornen innan vi börjar skjuta. Så jag bara släppa förbi dem. Men som sagt, så mycket djur som vi såg på vägen ut så lär vi nog få se fler. Precis startat. Vi har en flock 200 meter upp i kullarna. Det har ni ju med den gruppen med. Det värsta är att vi står silhuett mot himlen. Så att det får nog bli bra tryck på hundarna från det hållet om de ska komma ut där. Och det är sommar idag. Vi får skjuta alla dov. Det är en skovel på hela gruppen. Vi skjuter kronhjort, hindkalv. Alla vildsvin upp till 80. Inte kulting för undersugga. Det är en spets per pass och person. Nu kommer drivkar bakom denna flocken när vi hoppas. Från Daniel på pass 110. Vi har 20 grisar här ute, rödgrisar. De vände in i såten igen mot hundförarna.
ett av de mest händelserika passen jag har haft på väldigt, väldigt länge. Jag har stått i Arvid och försökt att memorera på ett ungefär vad vi har sett och kommit fram till att vi har nog haft mellan 220 och 250 dov och 20-talet tillsyn i pass. Men det var ett svårt pass för de har kommit på långa håll här nere. Det har varit, de flesta djuren har ju varit på över 100 meter. Och det skjuter inte på dem. Linus här. Ska gå upp till honom sen. Är det dags för nästa sort? Så får vi se. Nu ska vi kolla på vad för skovel som har skjutit. Funkar fint. Nu har vi drivet framför oss och till mitt höger. Och han sa att de brukar komma ut. Vi har en väg här ner. Att de vill upp. Nu kommer det inte synas på filmen, men det är väldigt, väldigt brant här. Så förhoppningsvis så vill de ju upp här på kullarna. Alternativet då, komma härifrån och följa bergsryggen vi står på. Så det är en likadan bergsrygg. Eller en likadan kulle på andra sidan, typ 300 meter upp här. Och där kommer hundförarna då gå igång mot oss. Så kunna se dem ganska långt inne om de kommer på vägen här ner. Vi får se. Klassiker. Vi stod och tittade lite på hur jaktmarken såg ut. Vända mot drevet. Men när jag vände mig om så kom det 8-10 då och gick. Jag tyckte det var lite långt håll. Alltså mellan träden här vid. Men de hade ju inte bråttom så de är nog inte drivna alls utan de var nog ute på en liten promenad. Det är en stor. Det är ju lite av en jaktdröm för att skjuta en sågalt på drev. Jag såg alla buklinjen. Jag tyckte att det är helt... Alltså allting var ju det här typiska galtutseendet. Men man vill inte chansa här. Sen när jag kom upp och jag såg buklinjen, då såg jag det. Och så betarna på det. Riktigt kul. Nu vet jag inte om den ligger här nere. Men... Det kändes bra när jag sköt. Emil till Daniel, är du med? Jag har skjutit på en jättestor
kallt här och den har gått in mot drevet här uppe på åsen och den är träffad. Så det, men jag såg den inte lägga sig där. Jag hörde några hundar längre fram så att ni är medvetna om det. Och det var en rätt rejäl klump så att jag var vaksamma där. Ja, jättebra. Tack. Nej, det är så stora djur. Och det är så mycket hundar. Jag vill gärna meddela så att det inte händer någonting. Om den inte ligger. Det kändes väldigt bra när jag sköt. Och jag tyckte skottreaktionen var den klassiska på en hjärtträff. När ena frambenet inte riktigt hänger med. Ja, det är inte långt håll. Den var ute på 20 meter. Det är nu man egentligen bara vill att drevet ska vara över, för nu vill jag ju se hur det har gått. Men jag tror vi har en halvtimme kvar eller någonting. Oj, jag skjuter inte idag. Så kommer de hit och kolla lite hur det har gått med grisen. Jag ska gå ner och titta hur det ser ut bara på skottplatsen. Och här ser man att han har sprungit hela kanten. Och här har det väl tagit slut orken. Han har kanat ner 40 meter ner i en slänt här. Alltså shit, vilken... Alltså jag har skjutit några stora innan, men det här vet jag fan alltså om det är... Betarna är ju tveklöst det största. Det här är... Ja, jag vågar inte chansa på, men den här väger ju säkert 150 kilo. Vilken bästa så alltså. Shit! Oj, oj, oj. Nej, det här var ju... Skottet sitter perfekt. Och ändå så inget blod de 50 första metrarna. Men det här är ju groteskt. Shit. Fan vad roligt det här var. Oj, oj, oj. Alltså det här är ju... Det här är en pojkdröm som går i uppfyllelse. Wow. Ord är överflödiga. Allt stämde, magkänslan. Kändes jättebra när jag sköt. Och han tecknade för en bra träff. Riktigt, riktigt roligt. Det är att få dem så nära. Allting var så här, det är ju en pojkdröm. Absolut. Det är en sort kvar. Så det här är skithäftigt. Kan lära. Väldigt fin sekvens. Det var den här jakten över för den här gången. Vi har sett en stor sugga. Sen har det varit lugnt. Johan har sprungit på andra sidan här vid. Jag tror vi har stått lite som i en svacka, för vi har inte hört så mycket skott heller. Men riktigt, riktigt bra event som de får till här. Alla
företagen som är med. Det är väldigt, väldigt bra. Det ska de ha en eloge för. Nu kommer Linus och hämta oss. Så nu ska vi åka på viltparad. Sen hem till Småland. Big thank you to the dog handlers today. It's been really tough weather and conditions, both for the dog handlers, but especially for the dogs. But still, a lot of game has come to the hunters, and then the hunters have done their part. The observations for the day is 1,111 fallow deers, 241 wild boars, 30 red deers, 62 roe deers, and 3 foxes. 1,447 in total. Here, special congratulations to Matteo for the big fellow. Thank there you are. And Daniel, fantastic scalp. Congratulations for that. On behalf of Endpoint and all the hunters, we would like to thank Emil and his team for a very, very nice and well-organized hunting day here. It's very much appreciated. And to the dog handlers and all the dogs, we know that it has been a very tough day for you and your animals in these conditions. We are quite sure that you will sleep very well tonight. We have seen, thanks to you, a lot of animals. We have been able to take many shots. We are very thankful for that. Thank you, Lucas. Thank you. Sådär hörni, vi var färdiga för den här gången och har precis lastat in vildsvinshuvudet i bilen här vid. Jag fick veta nu, den vägde prick 140 kilo. Det är riktigt kul att få skjuta en sån på drivjakt. Så på återseende.